På torsdagen sändes det sista avsnittet för säsongen av Kanal 5:s populära frågesport, underhållningsprogrammet, Alla mot alla. Till finalen hade två rutinerade lag tagit sig, radioprofilerna Johar Bendilolo och Annika Lantz, som tävlade mot fotbollsjournalisten Olof Lund, och tv-profilen Ebba Kleberg von Sydow. Efter en oerhört dramatisk final, där ledningen skiftade mellan lagen under kvällen, stod det till slut klart att Lund och Kleberg von Sydow fick lyfta bucklan. Lagen var så jämna att det krävdes utslagsfråga för att skilja dem åt. För första gången hade programmet intagit Avicii Arena med tusentals tittare i publiken. Dessutom hade programledarna Filip Hammar och Fredrik Wikingsson bjudit in flera tidigare deltagare i programmets fleråriga historia. En av dessa, Susanne Axel, SVT-profilen som tidigare ledde Fråga doktorn, och även deltagit i Let's Dance och nu är aktuell med egna boken, Livet efter 60. Hon var nöjd med upplevelsen efteråt. TV-produktionen bakom programmet hade samlat många av tidigare års deltagare i frågesporten, däribland Janne Josefsson och just Axel. Jättekul! Filip och Fredrik omger sig med ett proffsigt gäng, och det märks, säger Axel till Nöjeslivet. Hände det något annat spännande bakom kulisserna? Ja, vi var nog mest koncentrerade på att hjälpa till på det vis vi kunde, så att showen blev kul. Däremot stoppades Axel från att fira vidare efter att kamerorna slocknat. Någon efterfest blev det nämligen inte tal om för SVT-profilen. Jag hade blivit förkyld och var tvungen att gå hem, tyvärr. Jag har varit på många roliga fester med Filip och Fredrik, säger Axel till Nöjeslivet. Kan du själv tänka dig att ställa upp igen i programmet i framtiden? Ja då. Det är en av mitt livs roligaste inspelningar, under förutsättning att man får en riktigt duktig partner. We'll be right back.